Therese Alshammar. Förra gången var andningen i fokus och då får man räkna med en eller annan kallsup. Alltså det där med att andas in och andas ut är inte så himla lätt. Och så tänker jag så här, hur ska jag få ihop det här? Nästa övning kallar vi för Superman. Vi ska börja sätta ihop simsättet. Ligga på en sida och hålla i 5 bensparkar ungefär. Och sen rotera. Så lugnt och stilla. Jag visar. Här är det. Superman är en övning som innehåller alla de moment som riktigt crawl innehåller. Men i ett lugnare tempo. Här gäller det att jobba ganska hårt med bensparken och sträcka på kroppen och armen du glider på ända ut i fingerspetsarna, likt Superman. Nu ska det bli spännande att se om vi har någon riktig Superman bland våra deltagare. Jag kan tänka att du ska andas lite tidigare. Så. Ja. Då hinner du med. Så kan du fortsätta. Det är inte bara hit på en timing. Det är bara en öva inåt. Det känns som att det händer någonting. Kanske att det varit lite någon skillnad när jag överdrev sidrörelserna till nästan låg på rygg. Liksom. Men jag har ett fullt sjå med att hålla huvudet eller liksom kunna komma upp och andas. Liksom. Ja, det är svårt alltså. Riktigt frustrerande är det. Det känns som att jag går bakåt i utvecklingen. Hur det går och vart jag står. Aqua aura på min hals och på mina lår. Nya människor i mitt liv på min telefon. Jag vet inte vem de är och vart de kommer från. För 4 år sedan fick jag veta att jag hade Parkinsons sjukdom. Och det var ju som en chock. När jag tänker efter. Och jag tror jag fortfarande inte har tagit det till mig. Sjukdomen gör att jag blir stel, trött och att det värker. Och det går lite upp och ner med orken. Första grejen som jag märkte att någonting var fel. Att jag hade Parkinsons sjukdom. Det var när jag skulle skriva mitt namn på en sån här gratulationskort. Och det gick inte. Det bara blev små prickar. Och det är tydligen typiskt. Första symptom för Parkinson. Jag är så imponerad av Maria. Och tycker hon är supermodig som lär sig att kråla. Jag tror att simning kan vara en bra träning för henne att hålla sin sjukdom i schack med. Simningen är skonsam för hela kroppen. Samtidigt som röra sig i vattnet kan bli riktigt jobbigt. Det är en bra form av rehabiliteringsträning. Men nu är det dags för vattenballonger och torpeder. När vi nu ska ta oss fram snabbare så är det av yttersta vikt att vi fortsätter hålla vår bålstabilitet och vår streamline. Vi har 2 objekt för att visa här lite lättare. En vattenfylld ballong och en torped som är solid. Kolla på de här glider. Oj. Ganska markant skillnad. Jag vill vara en torped. Det kommer ni alla behöva på att bli då. Ja, jag vill vara en ballong. Kan det är det redan. Ja, tack. Ja, inte nu längre. Det var det i början. Walking through your street with one guitar and 2 dancing feet. Only one desire that's left in me. On the whole damn world to come dance with me. För några år sedan så gick jag in i väggen. Det var tufft. I år bestämde jag mig tidigt för att göra en livsstilsförändring. Det har inneburit... Men då glömmer man någonting annat. Liksom. Mm. Jag simmade ju nästan halva längden utan att ens använda armarna. Jag bara bytte och la handen på. Och sen... Ja, just det. Bytte jag och la handen på. Men jag tog aldrig i med handen. Liksom, utan det var bara liksom... Jag märkte att jag plötsligt var så här, vänta, jag håller ju på och sjunker. Nej, men just det, jag måste upp och flyta igen. Liksom. Just det, hur var det nu? Jag paddlar på med benen. Jag gillar snabba resultat. Tålamod är inte min starkaste gren. Och jag inser att crawl, att träna crawl kommer säkert innebära också att träna en stor dos tålamod. Ja, men det är kul, men det känns jättekul. Svårt alltså. Jag vet inte, jag fick upp hoppet när vi gjorde alla övningar.